När vi har installerat vårt system så är allt frid och fröjd. Men det kommer nog inte att dröja speciellt länge förrän vi känner ett behov av att uppdatera systemet. Jag kan rekommendera att vi kör uppdateringar på systemet i alla fall någon gång om dagen ungefär. Så hur gör vi då det här för att uppdatera systemet och så vidare? Sånt ska vi snacka om nu. Att uppdatera ett system är viktigt. Att uppdatera datorn man har på skrivbordet är viktigt. Och att uppdatera en eventuell server som man har körande är naturligtvis betydligt viktigare. Som tur är så finns det verktyg i Linux i stort och i Debian i smart för att göra uppdateringar på ett mycket, mycket praktiskt sätt. För att göra uppdateringar så finns det ett mycket smidigt program som vi ska använda oss av. Ett program som heter apt och det är det programmet som vi använder oss av för att göra våra uppdateringar. Varför ska man då uppdatera? Ja, det är ytterst sällan vi vill uppdatera för att få tillgång till en ny funktion. Det är väldigt få uppdateringar som kommer till på grund av att det finns någon ny funktion. Den absolut vanligaste anledningen till att det kommer en programuppdatering överhuvudtaget oavsett system är att det någonstans finns en programmerare som säger: "Ups, ett säkerhetshål har upptäckts och det är anledningen till att det kommer uppdateringar." Sällsynt är att det kommer uppdateringar som tillför något i programmet, även om det naturligtvis händer också. Så i Debian-världen så fungerar det på det sättet att när någon form av sårbarhet upptäcks så meddelas det här till utvecklaren av just den delen. Om det är en sårbarhet i sig, en e-postklient eller i någon systemprocess eller i något program eller någonting. När man upptäcker sårbarheten så meddelas utvecklaren det här. Utvecklaren ser till att laga felet och göra en uppdatering tillgänglig. När uppdateringen är tillgänglig och folk har laddat ner den, det brukar dröja några dagar, veckor kanske, förrän nästa steg inträffar. Och nästa steg är ju att berätta att det här felet har blivit offentliggjort. Så det första man gör är att få reda på något är fel, man lagar felet, man publicerar en uppdatering och sedan så berättar man för allmänheten att felet har upptäckts, så att säga. Vi vill inte meddela allmänheten före vi har gjort en fix, därför att då kommer alla ondskefulla människor som använder en dator att försöka att nyttja det här, naturligtvis. Jag nämnde förut ett program som heter Advanced Package Tool, eller APT. APT, som vi kort och gott kallar det, är programmet vi använder för att helt sonika hantera uppdateringar och installera programvaror och så vidare med hjälp av programmet APT. Programmet APT är ett program som används i Debian och eftersom flera Linux-distributioner bygger på Debian så finns även APT eller APT i många andra system också. Exempelvis Ubuntu och liknande system som bygger på Debian. APT fungerar på det sättet att den har liksom som en lista över vilka programvaror som kan laddas ner och köras på min dator. Den här listan finns på servrar och jag kan då uppdatera listan på servern för att få reda på vilka är de senaste programvarorna som finns och används, så att säga. APT är ett ganska grundläggande program. Det
absolut en av de mer grundläggande programmen som vi har i Debian. Det finns alternativ till Apt, till exempel den lite moderna varianten Aptitude, som gör ungefär samma saker som Apt gör. Apt är ett extremt kompetent program som löser väldigt mycket saker. Om du exempelvis vill du har en server, den har inget grafiskt gränssnitt eller liknande, och på din server så vill du installera programmet Firefox. Då kommer Apt att se att Firefox i sin tur kan installeras, men det beror på att du har en grafisk miljö installerad. Och den grafiska miljön kräver i sin tur att du har något tredje installerat. Apt kommer då fungera på det sättet att om du på en server installerar exempelvis Firefox, så kommer den att först installera en grafisk miljö och sen någonting som den grafiska miljön beror på eller dependar på. Och sen så är det bara att ta ut och köra. Så Apt är ett system som även hanterar, inte nog att den hanterar programvaror, den hanterar även dependencies mellan programvaror. Så om något program kräver något program, då kommer Debian att lösa det hela och installera de bägge två. Eller alla tre, eller alla 100, eller hur många som nu behövs för att kunna köra programmet, för att kunna lösa uppgiften helt enkelt. Jag nämnde att Apt använder sig av en tabell med alla tänkbara programvaror som finns. Det finns en fil som heter etc-apt-sources.list. I den här filen finns det listat vilka platser på jorden jag ska gå till för att kontrollera om det finns uppdaterade programvaror att hämta. Det finns även en lista där över vilka programvaror på det stora hela som finns att tillgå. Jag har i bilden här nere ett litet exempel på hur det kan tänkas se ut i den här sources.list-filen. Om vi börjar med den översta raden, kanske inte den översta raden som är ett kommando som jag har skrivit, men om vi tar rad nummer 2 som börjar med ordet deb. Deb är vilken typ av arkiv det här rör sig om. Det finns två varianter, det finns deb som är de körbara filerna, eller jag kan skriva debs src som innebär att jag kan ladda hem källkoden till någonting, något program eller liknande. De vanligaste raderna, där står det deb helt enkelt. Kan för övrigt nämnas att det här är ett fullständigt exempel, så här stor eller liten beroende på hur man ser det är konfigurationsfilen för Apt. Okej, nästa sak. http://deb.debian.org/debian. Okej, vad är det där? Det där är länken till var på internet som alla mina saker finns. Eller rättare sagt, Debian-projektets alla saker. Var är repositorien för Debian? Det vill säga, var någonstans, på vilken server finns alla programvaror som man kan köra på Debian listade någonstans? Det är länken det. Nästa ord där det står i min fil Bullseye. Det är alltså kodnamnet på distributionen som jag använder eller vilken release av Debian jag använder. Den release som jag använder på just den här maskinen har kodnamnet Bullseye. Därför står det Bullseye i den där. Hade jag velat använda stable-utgåvan så hade jag skrivit stable. Hade jag skrivit unstable eller testing så hade jag använt den kanalen istället. Så Bullseye eller i dagsläget stable, det är samma sak, samma
programvaror finns i den här. Stable är innehållet och Bullseye är länken till Stable så att säga. Bullseye är alltså den stabila utgåvan just nu. Okej, nog om den. Efter det här så kommer en lista på vilka delar jag vill använda mig av. Debian-systemet innehåller ju ohyggligt mycket programvaror. Vilka delar av alla dessa programvaror vill jag använda mig av? Det finns nämligen tre olika nivåer eller tre olika typer av programvaror. Nu blir det krångligt. Jag skojar bara. Vi börjar med den första. Main. Main är den absolut största delen. I delen main ligger programvaror som är korrekta enligt Debian. Korrekta gällande licenser. Under main så finns bara vanliga program licensierade enligt GPL eller någon av de andra fria licenserna. Under main så hittar vi både binärfiler och källkodsfiler till allt möjligt. De absolut flesta servrarna behöver inte ha något annat än just main angivet där. Anledningen är att den absoluta majoriteten av programvaror är open source och kan då användas eller kan då finnas i just main-katalogen. Okej, vi tar nästa sak. Contrib eller contribute. Låt oss säga att det finns någon som tillverkar programvara som inte är en del av Debian, men programvaran som företaget tillverkar fungerar på Debian. I sådana fall låter Contrib som rätt mapp att lägga de projekten i. Contrib-mappen innehåller nära vänner till Debian-projektet, eller rättare sagt deras programvara och deras källkod ligger i Contrib-katalogen. Sista katalogen eller komponenten eller vad vi nu vill kalla det, repositoriet, är non-free. I non-free hamnar programvara som, hör och häpna, inte är fri. Exempelvis så grafikdrivrutiner till Debian. De levereras inte ihop med källkod. Om vi exempelvis tar Nvidia eller AMDs grafikdrivrutiner. Det har en källkod naturligtvis med sig, men den källkoden får vi som användare av ett Debian-system inte titta på. Vi får dock lov att använda binärfilerna, alltså de körbara filerna, grafikkortsdrivrutinen som gör att mitt fina grafikkort fungerar bra på Debian. Den får jag lov att använda, men jag får inte lov att titta på källkoden till det. Alla programvaror som inte är fria kommer att hamna i repositoriet som vi kallar för non-free. Som sagt, de absolut flesta servrarna behöver inte ha med någon contrib och heller inte någon non-free. De absolut flesta servrarna klarar sig bara med att använda sig av saker som finns i komponenten eller repositoriet main. Så, mycket prat om den första raden. Vi hoppar till den andra raden. Den andra raden innehåller ungefär samma saker, fast i det här fallet så är det säkerhetsuppdateringar av olika slag som vi vill kunna få i en separat kanal. Den tredje och den sista raden är uppdateringar till våra programvaror. De här tre raderna är de tre raderna som man får med när man installerar Debian, och det är de här tre raderna som vi behöver för att kunna köra vårt Debian-system. Det kommer att kanske ta en liten stund, men vad det lider så vågar jag lova er att ni kommer att bli fullständigt bekanta med hur den här sources-list-filen fungerar. Man vill kanske kunna skriva och kunna ändra sin sources-list-fil. Och då kan jag rekommendera en liten googling på
Debian Source List Generator, så kommer ni att komma till en sida där man kan få den här filen genererad åt sig, där man väljer lite lätta frågor om vad man vill använda för någonting, och så genereras den här filen ut. Himla smidigt. Så, apt-update blir nästa kommando. Apt-update är ett kommando som vi använder oss av för att vår dator, vår server, vår virtuella maskin eller vad det nu är för någonting. Den här innehåller ju en lista över massvis med programvaror. Det händer ju då och då att utvecklarna skapar nya versioner av programvaror för att synka våran lista över programvaror med den faktiska dagsaktuella listan över programvaror, så skriver vi apt mellanslag update. Där kommer att köra igång en synkronisation av listningen av programvaror som finns och listningen som jag har på min lokala dator. Och efter vi har kört det här programmet så innehåller min lokala dator, hör och häpna, en uppdaterad lista över vilka programvaror som finns att tillgå. Det tar ungefär någon sekund eller tre för att köra det här kommandot, i och med att den ska uppdatera ibland mycket och ibland lite. Vi uppdaterar inga programvaror, observera. Vi uppdaterar listan över vilka programvaror som finns. Hur vi uppdaterar programvarorna, det kommer vi till alldeles strax. Här har vi ett litet exempel på hur det kan tänkas se ut när vi kör apt-update. Jag skriver apt-update och anger mitt lösenord, varpå den går ut och frågar alla saker, alla rader som jag har uppskrivna i min sources.list. Den går ut och frågar source.list-filen, första raden, andra raden och tredje raden i den, efter uppdaterade programvarulister. Vilka filer har du just nu? Vilka programvaror är de senaste? Och så kör vi det där och så får vi ett svar, eller vi får en uppdaterad lista helt enkelt. Nästa steg i processen är att skriva kommandot apt-upgrade. Apt-upgrade kommer att jämföra versionen på ett visst program som jag har installerat med den version som den här nya synkroniseringen sa fanns på servern. Låt oss säga att jag har gedit som är en editor. Jag har gedit version 1 installerad på min dator. Men enligt apt-update så har människorna bakom gedit släppt version 2. Då kommer apt-update att se att ja, gedit finns installerad. Men det finns en nyare version i listan här. Så då laddar den hem och installerar den nya versionen av gedit automatiskt. Kan också nämnas det att allting vad det gäller hantering av programvaror i Debian-världen är helt automatiskt. Jag behöver aldrig stoppa in någon CD-skiva eller USB-minne eller något liknande. All programvara finns på nätet. Exakt all programvara. Jag behöver aldrig heller fundera över licensvillkor och så vidare, vilket spar otroligt mycket huvudvärk, speciellt för större organisationer. Ju större organisation, desto mer huvudvärkslindring får man med hjälp av apt och Debian. Eller något annat Linux-system. Jag skriver apt-upgrade för att installera de uppdateringarna som eventuellt fanns. I det här fallet som vi ser här så fanns det inga uppdateringar. Det står 0 att uppgradera, 0 att nyinstallera, 0 att ta bort och 0 ska inte uppgraderas. Så all programvara på datorn jag hade stämde överens med den senaste listningen av programvaror. Det här gäller ju programvaror som jag har installerat redan, men låt oss säga att jag vill installera något nytt. Då är det bra att använda ett kommando som heter apt-cache. I den här listan som jag laddar hem med hjälp av apt-update, då laddar jag ju hem och synkar en lokal katalog av alla program som finns att tillgå, så att säga. En jättelång lista över alla program som finns. Med hjälp av apt-cache så kan jag söka i den här listan.
Apt har ju den här lokala databasen, sources.list är den fil som jag bestämmer vilka kataloger som jag vill prenumerera på, så att säga. Och med hjälp av Aptcache så kan jag söka i den här listningen. Låt oss säga att jag vill använda något program som har med skärminspelning att göra. Om jag skriver Aptcache så använder jag programmet Aptcache för att göra någonting. Och det jag vill göra är en search. Och det jag vill searcha efter är OBS, Open Broadcaster. Och den kommer att ge mig massvis med träffar. Det finns jättemånga programvaror som heter OBS någonting eller innehåller tecknena OBS i sitt namn. Så det jag vill göra är att greppa ut de raderna som heter Studio eller de raderna som har namnet Studio i sig. Och det här ger mig då ett resultat. Jag ser det på rad nummer 2 där. OBS-Studio Recorder and Streamer for Live Video Content. Det var den där programvaran som jag skulle vilja ha. Så på det sättet så kan jag då hitta och kan leta upp och hitta programvaror med hjälp av Aptcache. Som jag sa, de absolut flesta programvarorna som man kan tänkas behöva finns i något Debian repository. Det finns en ohygglig mängd programvaror i dessa Debian repositories. Men det kan ju hända att det är någon annanstans ifrån jag har laddat ner en programvara. Jag vill kunna installera en programvara som inte är ifrån det officiella Debian-katalogen. Exempel på en programvara som jag kanske vill ha installerad men som inte finns i Debians officiella repositories är exempelvis programmet Visual Studio Code. Det programmet hanteras ju av Microsoft och inte av Debian-gänget. Så om jag vill installera till exempel ett sånt program, ett program som jag har laddat ner från en webbsida någonstans, då är det å andra sidan det package-programmet som jag använder. Dpackage eller Debian Package Manager, det är programmet som man använder för att installera och hantera programvarupaket med helt enkelt. Dpackage är också likt apt ett system den löser automatiskt eventuellt dependencies. Om en viss programvara bygger på en annan programvara så kommer den andra programvaran även att installeras och så vidare. Så Dpackage är programmet som jag använder för att installera program som jag inte har laddat hem ifrån just Debians officiella repositories. Exempelvis, om jag vill installera ett program som heter coolt-program.deb. Deb är filändelsen för just Debian-paket. En deb-fil innehåller förutom själva programmet information om olika dependencies, information om vilka mappar programmet ska installeras i och mycket, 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 mycket annat. Om jag ska installera ett program som jag har laddat ner från nätet, exempelvis Visual Studio Code, så säger jag sudo dpackage --- install och namnet på paketet som jag har laddat hem. Så på det sättet så kan jag då installera program som inte finns listade i officiella repositories. Hör och häpna, man kan även avinstallera programvaror också. Dpackage är ett program som jag kan installera program med och jag kan naturligtvis även ta bort programvaror med. Om jag skriver dpackage --- remove och så namnet på paket så kollar den upp. Har du det här programmet installerat? Jajamensan, det fanns. Då tar jag bort det. Det finns olika flaggor som jag kan ge till alla kommandon i Linux. Alla kommandon gör någon som hör talas om i Linux kan man ge flaggor till eller instruktioner, extra instruktioner. Till exempel ger jag här flaggan remove till programmet dpackage, vilket gör att jag removar ett program. Förut så använde vi flaggan install till dpackage. Jag kan remova ett program till dpackage och dessutom ge en annan flagga. Jag kan exempelvis säga --- purge.
Vilket gör att den kommer även att ta bort eventuella konfigurationsfiler och liknande också. Så det är ett ännu mer städsamt sätt att avinstallera programvaror på. Här ser vi i alla fall ett exempel på hur jag gör för att avinstallera en programvara som jag har installerat med hjälp av till exempel det package. Inte helt ovanligt så vill jag veta vilka program som jag har installerade på datorn. Jag vill kunna lista de paket som är installerade och då använder jag naturligtvis en flagga för det där. Om vi börjar i det där långa, bökiga kommandot från början så ser vi att den första biten lyder dpackage-l. L är då flaggan som kör en listning av paket. Dpackage-l kommer att ge mig en megalång listning på alla program som finns installerade på datorn. Den extremt långa listan ger mig ingenting. Den är för lång helt enkelt. Jag vill veta vilka POP-saker snarare som är installerade på datorn. Så istället för bara dpackage-l så lägger jag på ett extra kommando. Jag säger pipe grep POP. Vi struntar i den sista delen än så länge. Dpackage-l kommer att mata ut jättemånga rader. Tusentals rader. Jag pipar det här, det är den vertikala strecket som vi ser. Jag pipar det här till att greppa på ordet POP. Varje gång, varje rad som dpackage sprutar ut, en del av de här raderna kommer att innehålla ordet POP. De där raderna greppar jag tag i och visar ut. Det kan fortfarande bli ganska många rader, så vi kör det där in i en ny pipe. Jag pipar det där till less. Och less är ett program som jag kan använda för att se en skärmbild i taget på alla svar som har funnits. Jag kan använda piltangenterna för att gå upp och ner i den här listningen. Så här har vi ett exempel på ett kommando. dpackage-l kommer att lista ut tusentals rader. Jag greppar på POP, det vill säga jag plockar ut alla rader som innehåller ordet POP och bara visar de raderna. Det kan fortfarande bli många så jag pipar det där in till less som ger mig en skärmbild och möjligheten att trycka på pil ner för att se nästkommande saker som finns. Mycket smidigt. Så där, det var ungefär det jag hade tänkt. Jag skulle nu vilja att vi tar och kikar lite mer praktiskt på hur apt-systemet fungerar och hur apt-sources list, hur den är uppbyggd och så vidare. Så häng på så gör vi lite sådana saker också.